Jag tänker att vi ska börja den här videon med att visa vad som finns i den här lådan. För jag har gjort världens bästa beställning från Campadre som har hur mycket fina saker som helst. Bland annat den här tjusiga tröjan som jag visade upp på Instagram för inte så länge sedan. Och jag fick så mycket kommentarer från er där ni frågade vart den är ifrån. Och den är då alltså från Campadre som jag fick till ett väldigt, väldigt förmånligt pris. Och för er som då undrar vad Campadre är, så är det alltså en exklusiv shoppingklubb där du som medlem kan få upp till 80% rabatt. För att ta del av de här grymma rabatterna hos Campadre så behöver du bara bli medlem, vilket är helt kostnadsfritt och det går så fort. Det är bara ett klick, du signar upp dig med din e-mail och sen är du klar. Och som sagt, det kostar absolut ingenting och när du väl är medlem så då kommer en helt ny värld öppna sig med massa fina rabatter på massa fina varumärken. Och det är dessutom ingen bindningstid hos Campadre, så att du kan signa upp dig och känna dig helt trygg. Och då, när ni har signat upp er, så kan ni bland annat hitta den här tjusiga tröjan som jag fick till ett väldigt bra pris. Alltså hur fin man den är. Jag fick ju som sagt hur mycket komplimanger som helst och jag är supernöjd över den. Jag klickade även hem ett par sjukt snygga brallor från märket Dagmar. Jag klickade hem kavajen som matchar förra gången, så jag vill även ha byxorna för jag tyckte att det var så fint material. Och Dagmar är ett riktigt nice märke som jag älskar, så det fick bli brallorna också. Campadre har över 100 välkända varumärken på deras sida. Så förutom Dagmar så har de även Rönnisch, de har Bunnell, de har Orrefors, Rodbier, Rönnisch och så vidare. De har hur mycket som helst på deras sajt. Så det är bara in och kika. Och nu ska jag byta om till de här brallorna. Alltså jag älskar att de är vida i benen. Jag tycker det är så snyggt. Tänk er till ett par klackar eller typ sneakers bara. Så tjusigt! Letar du efter någonting nytt att ha på läpparna så rekommenderar jag verkligen den här, för att den doftar som sockervadd och färgen är helt magisk. Jag hittade också den här drömmiga kjolen från By Malina som är också ett varumärke som finns hos Campadre. Och jag brukar säga det, jag förstår inte riktigt varför man skulle vilja gå och köpa varumärken för ordinarie pris när man kan faktiskt bli medlem hos Campadre och få det till en superbra deal. Så jag är supernöjd med mina inköp. Jag ska sätta på mig den här och visa er den också till en blus som jag också har hittat hos Campadre. Nej men okej, den här kjolen var ju en dröm. Ser ni hur den är så flowy och superhärlig i materialet? Och den här supersöta blusen är från Morris. Alltså väldigt romantisk och härlig. Perfekt till sommaren. Gud, jag längtar nu alltså. Hos Campadre kan ni hitta allt. För vi har ju också beställt hem nya sängkläder i så här fint grönt linne. Jättefint. Och en ny sängkappa. Jag tänker att den vi har sedan tidigare var inte så fin. Och den här känns lyxig och läcker. Och här i så har jag beställt en liten grön kruka. Jag blev besatt av färgen grönt. Alltså ursäkta mig, men jag försöker faktiskt filma här. Alltså gud vad ni håller på. Sängkappan blev ju svinbra. Den har ju rätt längd. Men jag ska nog bara steama den här lite. Så kommer det bli nog ännu bättre. Men gud vad jag är glad att jag bytte. Det här har varit mycket, mycket snyggare. Och den här finns då alltså hos Campadre. Och även det här fantastiska överkastet. Visst har den en härlig färg? Så ja, det var det som jag hade klickat hem från Campadre. Är du sugen på att shoppa lite, så se till att använda koden Alexandra10 som ger er 10% rabatt just nu hos Campadre. Och det blir ju en väldigt stor rabatt då de redan sänker sina varumärken upp till 80%. Så se till att bli medlemmar, det kostar ju ingenting. Jag kommer länka ner i beskrivningen och har ni några frågor eller är det några frågetecken så är det bara ställa dem i kommentarsfältet så ska jag försöka svara på det. Och ja, over and out! Jag vet inte vad jag ska säga än att livet har hänt, livet kom i vägen.
Och jag har inte vloggat överhuvudtaget. Det känns ju sjukt trist med tanke på att jag redan har startat den här vloggen. Och jag vill ju jättegärna slutfölja den också. Så att jag har en annan idé på lager som jag tänker att vi kan göra. För att göra det här lite kul och för att kompensera för att jag inte har filmat någonting. Min briljanta lilla idé är att vi ska titta tillbaka i arkivet på videos som jag har valt att radera från kanalen av olika anledningar. Och jag ska visa dem till er. Det kan nog vara kul tycker jag, för att de här videorna är ju hemliga. Ni kan ju inte se dem. Jag kan ju dock det för att de ligger i mitt arkiv, så jag raderar liksom ingenting permanent utan jag döljer dem bara. Och jag tänkte jag ska visa er vad det är för typ av videos som jag har valt att radera. Det låter väl kul. Video nummer ett. Hej allesammans, nu är det så att jag ska möta upp min brorsa för att bjuda honom på lite lunch. Men jag har faktiskt en baktanke med det hela. Jag tänker inte bara vara snäll och bjuda på lunch hur som helst. Det är så att jag tänkte försöka pranka honom för första gången. Och det är så himla populärt på YouTube med pranks. Så jag vill ju inte vara sämre jag, så jag ska försöka göra mitt första prank någonsin här på YouTube. Hej Peter, ska vi käka lunch? Yes, let's do this. Jag minns så väl att jag hade skitsvårt att hitta på ett prank, så jag kan avslöja här och nu att Peter var fullt medveten på pranket som komma skall, men jag minns inte vad det är för prank jag gör faktiskt. Alltså förlåt, men det här är det sämsta pranket någonsin. Alltså för fan vad dåligt. Jag trodde dock, jo så här var det. Det första försöket, det var att det skulle vara så att stönande porrljud som skulle komma från datorn, men det ljudet var för lågt, så jag tror faktiskt att det här är inspelat 2 gånger. Alltså för fan vad dåligt. Alltså såna här videos så skäms jag så himla mycket över. Så att den ryker. Video nummer 2. Jag förvandlar min väninna till mig alltså. Hej allihopa. Idag så tänkte vi bjussa på en video där jag får gå loss på Rosannas ansikte. Jag tänkte alltså ta tillfället i akt och sminka henne till mig. För jag såg nu i videon att jag ser ganska blek ut. Jag tyckte det är ganska orättvist för hon är så brun och härlig. Så då gör jag om henne till mig. Alltså lite blekare, lite herregud, blondare. Lite mer fjortis. Nej, det är ja, så hon har förberett sig med tofsar bak, för jag har till och med tagit fram löshår. Skulle kunna tänka dig vad vi. Jag bara, jag har inte velat det. Det här är en utav anledningarna till varför jag raderar den här videon. För att det här känns inte bra. Det känns inte helt hundra att jag sitter och frågar en väninna om hon vill vara vit. Alltså jag tycker bara att det här känns så himla olämpligt. För jag vet att vi spelade dessutom in en annan video till hennes kanal. När hon sminkade mig till henne. Så hon sminkade ju mig såklart brunare. Vilket vi vet nu. Så får man inte göra. Man får inte göra så här. Alltså jag tycker det här känns jätteobehagligt att visa överhuvudtaget. Alltså jag skäms. Alltså det här är inte kul. Videon som ni kommer få se nu, det är inget fel med den i sig, utan jag tycker att den är ganska härlig. Men anledningen till varför jag ångrar den, det är för att kunden som är annonsören i videon ville inte betala mig. Och jag kommer ihåg att jag tjatade på dem så mycket att de skulle betala, men det gjorde de aldrig. Så därför ångrar jag den här videon och därför har den fått åka ner. Men jag tänker ändå att ni ska få se lite grann av just den här videon. Hej allesammans, hoppas ni mår bra, men vi är det fantastiskt bra. Just nu så står jag inne i restaurangen Fly som ligger norr om Mälarstrand, och idag ska jag blanda lite alkoholfria drinkar. För det är nämligen så att jag har chansen att lotta ut 3 biljetter till den här festivalen. Hur kul är inte det? Och det som är så himla bra är att den här festivalen har 16 års gräns. Så att det är extra många utav er som tittar just nu som har chansen att vara med och tävla om de här biljetterna. Den här festivalen äger rum i Bo. Men alltså hallå, varför har inte jag fått programledarjobb? Alltså jag tycker faktiskt att jag själv är jävligt grym. Vi kommer börja med att lära oss att blanda drinkarna. Kan vi bara pausa det här lite och kolla på Andreas t-shirt? Alltså, den var inte jättefin. Men Andreas är snygg som vanligt. Jag tycker vi spolar fram lite, för att det vi ska göra här, det är en tävling där vi ska blanda de här drinkarna då väldigt snabbt. Så jag tycker vi spolar fram dit och så får vi bara se snabbt hur det gick. Kör!
Yes! Haha, fan vad kul! Du får mig bara till en bil. Ja. Det där var lime. Var det lilla eller stora? Jo, det känns rätt. Det är alltid den stora. Oj, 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 oj. Alltså det här var verkligen en superhärlig video och jag gillade idén om att vi hade en drinktävling och det var ju supernice att tävla ut biljetter. Men så himla synd att företaget var snåla och inte ville betala för sig. För det måste man faktiskt göra när man köper annonsering. Precis som när du köper annonsering i Aftonbladet så måste du betala dem. Och när du köper annonsering av en influencer så måste du betala influencer, för att det är ju trots allt en kanal med mycket trafik som kostar pengar. Så ja, skittrist, men så är det. Men kan vi ta och diskutera hur annorlunda jag såg ut på den tiden? Alltså det är ju som två olika människor, eller är det bara jag? By the way så kommer den här koftan också från Campadre. Dock så beställde inte jag den här omgången. Den beställde jag för några veckor sedan. Men visst är den mysig? Älskar den. Och sen har jag också glömt att visa upp det här fina armbandet som också är från Campadre. Alltså de har ju verkligen så himla mycket snyggt och fint. Och jag älskar att du kan verkligen hitta så fina grejer till ett sånt bra pris. Så jag vill bara säga det innan vi går vidare till nästa video. Nästa video som jag ångrar, det är att jag gjorde en video som var ett samarbete med en klinik och bröstimplantatsmärke. Och jag gjorde då en video som handlade om hela den här processen, vilket jag ångrar. Och anledningen till varför jag ångrar det är nog för att jag tycker bara det är lite väl utlämnande. Jag har faktiskt inte så jättemycket problem med att folk är öppna med sina skönhetsoperationer och skönhetsfix. För det är jag än idag. Men jag tycker kanske att det beror nog lite på hur man gör det. Jag har ju inte lämnat ut någon rabattkod eller så, vilket jag är så glad över. Men jag minns att det var en annan influencer som delade ut en rabattkod, för hon hade samma typ av samarbete som jag. Och hon fick så mycket skit. Och jag tyckte faktiskt synd om henne för att hon var väldigt ung då. Men ja, hur som helst, jag ångrar i alla fall den här videon för att jag tycker inte att det är så himla nice att ha delat med mig så mycket. Alltså det är väldigt, väldigt utlämnande. Men ni ska få se lite grann utav den här videon. Hej allesammans, välkomna tillbaka till mig. Ja, ni såg ju nu att jag har genomgått en operation faktiskt. Och det här har jag nämnt till er tidigare och det rör ju sig om mina bröst. Alltså det roliga är nu när jag tittar på den var faktiskt inte så farlig som jag trodde att den skulle vara. Men det är, alltså jag vet inte. Det var nog någonting med att det var ett samarbete med liksom själva implantatmärket som jag tyckte inte var så himla nice. Jag får lite smärtstillande mediciner i förebyggande syfte. Sen får jag träffa kirurgen en gång till och så pratar vi igenom hela operationen ytterligare en gång så att jag inte har ångrat mig eller något sånt där, vilket jag inte hade. Han berättade lite mer om implantatet och vad som ska göras under själva operationen. Jag är väldigt glad att jag inte visade mer av själva operationen. Jag visade bara några få klipp. Men nej, jag vet inte. Jag tycker ändå att det var nog inte så nice. Alltså hade jag fått spola tillbaka tiden och göra, alltså och få chansen att tacka nej till samarbetet, så hade jag absolut tackat nej. Och jag minns, alltså det här måste jag säga, de som sålde in det här samarbetet till mig, de försökte ju få mig först att göra en egen serie med, jag tror att det var Discovery eller någonting. Och de försökte lura mig mer eller mindre om att det skulle bli en serie om mig som handlade lite grann om bröstoperationen. Men det var en, jag tackade nej till det för det kändes inte bra. Men det var ju en annan influencer som gjorde det. Och den serien var inte nice. Alltså det var fruktansvärt och jag är så glad att jag sa nej även då. Men oavsett så ångrar jag samarbetet och hade jag fått göra om det så hade jag valt att inte göra det. Nästa grej som jag ångrar, det är egentligen bara en liten del utav en vlogg. Jag ångrar inte hela vloggen, men jag ångrar att jag sa det här. Och jag ska visa er så förstår ni vad det är som jag har sagt som jag ångrar nu.
Nu är första besöket klart och jag är chockad över hur mina tänder ser ut. Det här är tillfälligt, så jag kommer fixa dem imorgon klockan 12. Men jag ska inte ljuga, så jag har typ lite ångest över att behöva gå runt så här idag hela dagen tills imorgon klockan 12. För att mina tänder, alltså oh my god, de ser helt galna ut just nu. Och jag har nästan glömt bort hur min mun ser ut utan fasader. Och de är så små, de är så små. Och så har jag mellanrum mellan tänderna, så att de är inte alls så fina som jag brukar ha. Jag måste nog gå och köpa ett munskydd, för jag vågar inte visa mig så här. Tänk om en följare till mig kommer fram och säger hej, då måste jag ju le. Jag kan inte bara stå så här liksom. Okej, jag kommer ju visa tänderna uppenbarligen. Jag kan inte dölja någonting för er. Är ni redo? Skratta inte. Så här ser de ut. De har filat ner de här ganska rejält i mellanrum. Så jag ska på jakt efter ett munskydd. Jag tror att ni förstår vad det problematiska är. Det är ju att jag totalsågar mina tänder som faktiskt inte ens såg så farliga ut. Och jag förstår ju att det här skapar osäkerhet hos andra. Jag fick ju några kommentarer om hur oskön jag var, och jag kunde ju verkligen inte ta till mig utav den här kritiken, för jag tyckte då att det var väldigt löjligt och att folk borde förstå att jag endast pratar om mig själv och att jag jämför hur mina tänder såg ut. Och alltså, det tycker jag ju fortfarande, men jag kan ändå förstå kritiken, för att hade jag tittat på det där och inte haft perfekta fasadtänder, så hade jag kanske också upplevt det som att personen i frågan hånar mina egna tänder. Och helt ärligt talat, jag tycker inte ens att mina tänder då var speciellt fula. Jag tyckte det precis då i stunden, men jag tror att det var mer en chock snarare än att jag tyckte det var fult. Och det handlar ju mer om att jag var ovar. Men till er i alla fall som blev ledsna över det och började må dåligt över sina egna tänder, I'm sorry, det var inte meningen. Och jag borde verkligen ha tänkt efter hur jag uttrycker mig, för att det är ju lätt att det uppfattas som att jag menar alla ständer. Den här vloggen kommer jag inte radera, men jag vill ändå säga att jag ångrar att jag uttryckte mig på det sättet. För att det var lite små drygt. Hörrni, nu är det dags för mig att runda av. Jag hoppas att ni tyckte videon blev rolig, även om det inte blev en klassisk vlogg, utan det blev ju lite mer tillbaka och bygga på gamla vloggar och sådär. Men som sagt, ibland händer livet och ja, men jag vet att ni fattar, så jag ska inte hålla på älta i det. Ni får jättegärna ge videon en tumme upp, så blir jag superglad. Och glöm inte att prenumerera på kanalen ifall ni har glömt det. Och glöm inte att kika in hos Kampad, för de har så sjukt mycket fint. Och jag är alltså nästan 100% säker på att ni kommer hitta någonting fint där. De har så mycket härliga varumärken som jag sa tidigare. Tack och hej, tack för att ni tittade. Puss och kram. Mwah.